Vad kommer du ihåg av en riktigt bra berättelse? En riktigt bra berättelse är ofta en klassisk berättelse. Skådespel, filmer bygger oftast på en uppsättning där vi har tre akter. Det är alltså en modell. Och om du vill skriva en teaterpjäs eller en bra berättelse eller göra en kortfilm, så då är det till stor fördel att du känner till den här modellen och kan dra nytta av den. Det som vi kommer bäst ihåg från en film, det är det mest spännande stället, det mest dramatiska stället, då det händer och det hjälten ställs på prov och han löser det, han fixar den sista striden. Men det är så lätt att säga det. Vad är det egentligen vi behöver göra innan den här striden? Hur ska vi få till det? Och då ska vi börja med grundstenarna. För det allra första så måste finnas en hjälte och en fiende. Kallar man det fint, kallar man det på ett riktigt sätt, så pratar vi om protagonist och antagonist. Protagonisten, det är alltid den goda, den som strävar till ett bättre mål, som har något fint i sikte, som ska uppnå det som är bra. Och för att det ska bli spänning i det hela så ska det ju finnas någon som hela tiden motarbetar, som ser till att det där kommer nog inte att lyckas, som gör det yttersta för att hindra protagonisten att lyckas. Men protagonisten måste ju lyckas förr eller senare, för annars så blir det ju ingen bra film eller berättelse. Det finns också sidopersoner, biroller. Om det nu vore så att vi konstaterar att en hjälte är jätteduktig genast i början av en historia, så då vet vi att ja, han kommer att lyckas. Det var inte vidare spännande. Så vi behöver ha en sidoperson som kommer in och kan påverka huvudpersonen, som kan påverka protagonisten att göra saker som man kanske inte skulle ha lyckats med. Så det här är vad vi behöver känna till innan vi börjar fundera på vår historia. Då vi ska börja på vår historia, så då ska vi titta på den här modellen här. Jag har gjort en kurva som lite visar hur det går för vår hjälte. Det går bra i början, det kommer att gå sämre och sen i slutet så blir det en slutspurt och hjälten kommer att övervinna fienden. Då du börjar tänka ut din historia så kan du gärna börja någonstans här. För att lite fundera, vad blir det här riktigt spännande, det här som man ska komma ihåg från den här filmen. Sen när vi börjar skriva den här historien så ska vi börja från första akten. Vad händer under riktigt i början? I början behöver man berätta för publiken, vem har vi? Vad har vi för huvudperson? Vad är det som huvudpersonen kan? Hurdan är huvudpersonen? Sen behöver vi berätta, var någonstans är vi? I vilket land är vi? På stan? Är vi på landet? Är vi i skogen? Är vi ute på havet? Är vi i rymden? Eller är vi kanske i en science fiction-värld? En påhittad värld? Då vi har gjort det, så behöver vi sätta upp regler. Vad är det som gäller? Om vi är en fantasivärld,
hur fungerar fantasivärlden? Är det någonting konstigt där som vi behöver känna till? Om det är som i Chokladfabriken, en film som snurrar på, så där finns ingenting som är verkligt, utan där har vi i början bara gjort upp regler att så här är det i den här berättelsen. Om vi tar en annan exempelfilm, Fisken Nemo, så då är vi än i havet. Där har vi satt upp regler att Nemos pappa är väldigt beskyddande, han är väldigt rädd om sin son och släpper inte sonen att göra just någonting. Och det här är då spänningen, vi kommer att se farorna här. Och det är just faran som ska byggas upp. I den här första akten då vi har berättat vem som är med, var vi är, vilka regler som gäller, då ska vi börja lite skrämma publiken om vad som kunde eventuellt hända. Så vi har här vid punkt 2 så har vi någonting som hade förvärrat det här läget, det som vi skrämde upp publiken med. Så här ska vi börja förklara att vad är det som händer, vad är det som gör att det blir den här olyckan som vi inte var så rädd för tidigare, nu kommer den att bli allt värre. Och sen då vi kommer till slutet av akt 1, av del 1, här till punkt 3. Så då kommer vi till en punkt då protagonisten, alltså den gode, den hjälten, nu måste han bestämma sig för att nu verkar läget vara så allvarligt att jag är helt tvungen att göra någonting åt den här saken. Och här så kunde ju förstås då protagonisten säga att nej, jag tror jag struntar i det här. Och då har vi ju ingen berättelse längre, då tog det slut. Men om vi bestämmer oss för, eller då protagonisten bestämmer sig för att nu ska vi göra det här till ett spännande äventyr, ja, då är vi vid den första vändpunkten. Och nu har vi sparkat igång den här spännande berättelsen och kommer snart till akt 2.